Hej, idag så ska jag visa hur man enkelt kan fixa till en vanlig tändare så att den blir lite roligare, typ. Det man börjar med det är att man tar bort när metallbiten är fram. Ska man försöka pilla loss den. Den kan sitta ganska hårt ibland. Så där. När man har fått bort den så kan man ta den här lilla saken som man ska vrida på för att få olika stor låga. Den ska man liksom lyfta upp. Den sitter på den här vita saken här. Då ska man lyfta upp den över den vita grejen. Sen så drar man den bak. Sen så ska man liksom, man ska lyfta upp den. Sen så ska man putta den ditåt. Mot det hållet där man ska sänka styrkan. Så trycker man ner den. Sen så drar man på fullt. Sen så testar man att tända. Sådär. Så har man en bra tändare. Sen om man vill så kan man även, man plockar bort den här delen där, som sitter där. På de här nya tändarna, då är det en liten grej som gör en stöt. Man plockar bort den. Sen så ska man försöka pilla loss den här delen här. Hela den här. Så. Och då är det en liten metallgrej här. Den här som ska trycka, som gör så att gasen kommer ut. Den kan man ta bort. Sen då har man den här saken här. Den ger en elstöt. Så här. Ah. Så den här kan man ja, också ha lite roligt med. Sen så är det ganska enkelt att sätta ihop den. Det är bara att trycka i alla delar. Tillbaka där de satt. Ja. Det var allt om vad man kan göra med tändare. Hej då!